ganska nära. Han var ju i. Nej. Han var bakom. Nej, jo, den där gick ju väl i. Nej, det gjorde han inte. Han landade precis bakom. Men han skakar ju till så här. Han ligger inte i korgen. Det är det du kastar. Spela för fan. Okej. Ja. Den var långa. Jag håller i den där. Fan vad dåligt. Nej, det vart det dåligt. Mer. Ja. Det börjar närma sig. Ganska nära i alla fall.